En kort stund var systemutvecklaren Ola 43 världens rikaste person. Under natten mot måndagen hade han 999 biljoner på sitt konto. Aj fan att de kan skapa så här mycket pengar alltså. Flera Nordea-kunder rapporterade i helgen att de plötsligt upptäckt astronomiska belopp på sina konton. Så kunde han dock stoltsera med att i teorin vara världens särklass rikaste i teorin alltså. Vi antar att det är teorin bakom hur pengar skapas. I själva verket skapas nya pengar av bankerna själva i samma stund som de betalar ut ett lån. Eller vad fan menar de? Varför formulerar de sig så för? Ja, det är ett lån alltså någon har tagit. Fast det här beloppet skapas alltså ex nihilo. Ex nihilo. Det är latin och betyder ur intet. Det är ett uttryck som brukar användas förr i tiden för att beskriva hur pengar kommer till. Och problemet är då med den här artikeln då, det är ju att nu vet ju ni och nu ska ni jävla lärare och veta att det skapas alltså ett tillväxtkrav därför att räntekostnaden på det nominella beloppet, den skapas inte. Det är bara det nominella beloppet som skapas. Räntekostnaden för det här nominella beloppet, det skapas inte. Det blir liksom ett ackumulerat underskott, ett växande. Och i en viss punkt där, när tangenten till den här kurvan lutar 45 grader, då når man skuldmättnadspunkten. Och lika mycket finansiell kostnad till produktiv realvärdeskapande nytta. Men sen så blir det mera finansiell belastning och mindre realvärdeproducerad nytta. Gör ett klipp och så tittar ni på det där 1000 gånger och tänker på det bara.